Sweden, a Scandinavian country with a unique culture and history. However, in the midst of the COVID pandemic, those aren't the only things unique to Sweden. Their approach to combating the virus also merits a closer look. The COVID pandemic has hit many countries hard, with shutdowns and social distancing guidelines being enforced throughout the world. Sweden's approach, however, is significantly less stringent. In the past, Sweden has been relatively untouched by major outbreaks. During the 2003 SARS epidemic, only around 5 people in Sweden were infected. In 2016, Sweden only had 1 Lassa fever case, despite 118 people coming into contact with patient 0. In 2017, Sweden experienced a hepatitis A outbreak where only 8 people were infected. It comes as no surprise, then, that Sweden has opted for more relaxed COVID policies compared to other nations. The Swedish government has been taking some steps to ensure its citizens' safety, banning gatherings of over 500 people on March 11th, as well as issuing warnings to those with respiratory illnesses. New restrictions were implemented with regards to bars and restaurants on March 24th, and all private visits to nursing homes were banned on April 1st. By mid-April, almost half the Swedish workforce was working from home. Yet the Swedish government has refrained from enacting any more restrictive measures. Schools remain open, as detailed by the Swedish Minister for Education, Anna Ekström. Compared to other European and international countries, Sweden did not close down the entire school system in March. This was an active decision, and the main reasons were that it would not be an efficient and effective measure to stop the spread of the virus. To further understand the impact of COVID, especially on youth, we sat down with Malcolm Lundell, a young man in the construction industry. Har det varit några personliga konsekvenser för dig efter som viruset har kommit till Sverige, typ för ditt jobb? Inte just mitt jobb, nej. Det har inte drabbat oss än. Men jag vet flera ställen som har fått stänga ner för att det har blivit mindre turister. Ja. Alltså mindre svenskar som reser, vissa företagare som har drabbats väldigt hårt här och så. Mm-hmm. Men inte just jag, nej. Okej. Och har det varit några sociala ändring i Sverige? Och hur har det... Vet du det... Vad fan? Take it in English. Nej, jag vill göra detta på svenska. Okej. Så har det varit några sociala ändringar i Sverige? Det beror på vad du menar. Menar du alltså hur folket beter sig? Ja. Ja. Vi har ju fått restriktioner av the Swedish government, om man måste säga på engelska. Ja. Och det innebär alltså att de går ut med råd. De säger till oss att vi ska göra så här, typ, fast det är ingen lag. Men enligt dem är det en lag, fast det finns liksom ingenting i lagen som säger att du måste lyda dem. Till exempel, du kan än så länge inte bli dömd som person ifall du har en fest på över 50 personer, vad jag vet. Men alltså, du bör inte, en polis kan komma och stoppa det. Så att det finns folk som har stora fester i Sverige till exempel. Jag är den åldern, jag festar mycket. Ja, jag förstår. Och när man går ut på klubbarna så får de kan alltså, klubbar och sånt. Mm-hmm. De får ha 5 personer över 50 pers. Men har de mer kan polisen komma och stänga ner hela stället. Ja. De kan förlora sin alkohollicens och alltihop. Så det är ganska hårt liksom. Och du får bara gå upp och köpa en dricka, sen får du ett bord, och det är ett varannat bord. Alltså det är, folk tror alltså att vi är väldigt slappa i Sverige, men vi är väldigt, väldigt hårda. And this is one of the problems with Sweden's approach to combating the virus. Many of the government's policies are suggestions and not enforced. This is largely due to the Swedish government's strategy of developing herd immunity. Herd immunity is a phenomenon where the spread of infection becomes less likely due to a majority of the population gaining immunity.
Herd immunity is often induced via widespread vaccination, but can also occur via natural infections, such as in Sweden. However, the country is far from that stated goal. Tror du att svenska regeringen hanterar situationer i Sverige? Den är väldigt svår att svara på. Alltså, vissa sätt tror jag att den är bra, men andra inte. Idag så läste jag nu att Stefan Löfven han har gjort ett uttalande, alltså han gick ut och pratade med folket och säger att han säger att de inte syftar på en flockimmunitet. De vill inte uppnå det. Det är inte deras syfte. Nej. Alla har trott att Sverige vill ha flockimmunitet. De säger att det är inte så de vill. De värnar om äldres liv, gör de. Att de inte vill det, utan de vill rädda så många som möjligt och stoppa smittspridningen. Vilket enligt mig, de kan inte säga det, tycker inte jag. Och det tycker väldigt många andra också. Ja. För har man haft öppna gränser och ser att man har andra intressen jämfört mot vad andra länder har och tänker på ekonomin före människors liv, då kan man inte påstå att man inte är för flockimmunitet. För att flockimmunitet bildas av att människor inte liksom isoleras, utan många dör för att vissa ska överleva. Det är vad flockimmunitet betyder i princip. Ja. Men som vanligt så tycker jag att de ljuger och sätter ansiktet, och det kan jag lova att du kan fråga många svenskar, de säger likadant. Ja. Hur tror du att coronaviruset kommer påverka Sverige på ett socialt, politiskt och ekonomiskt sätt? Jag tror att politiskt sett så än så länge, det här är ganska intressant för det kan jag lite om, alltså mer än det andra. Ja. Många hyllar Socialdemokraterna för ett bra jobb. De låg sämst till. De har gått ner så mycket. De hade de sämsta resultaten någonsin i hela Sveriges tider. Alltså det, de var så dåligt så att de håller på att åka ur. Ja. Sverigedemokraterna var större än vad de var. Sen så kom den här krisen och folk bara liksom fick mer förtroende för Socialdemokraterna för de tycker att de har skött det bra. Ja. Då undrar jag, vad har de egentligen gjort bra? De har bara gjort tvärt emot vad alla andra länder har gjort. De har liksom inte stängt sina gränser. De har haft öppna besök till äldreboenden. Så massa äldreboenden i Sverige har blivit smittade. Det är där alla dör. Ja. Jag menar, vad har vi gjort bra? Ja. Men det har jag inte fått svar av än så länge. Så att, jag vet inte. Jag läser än idag. Och hur det skulle påverka vår ekonomi. Det är en sak jag faktiskt tror, att vi kommer klara oss bättre än Norge och Danmark och även övriga länder i Europa. Alltså. För vi stänger inte vår industri. Nej. Vi permitterar inte lika mycket människor. Vi fortsätter jobba, folk blir sjuka, men då skickar man in nästa. Förstår du? Ekonomin rullar fortfarande hela tiden. Så vi har än så länge, vi kommer antagligen, enligt många experter och forskare som håller på att kolla nu vår ekonomi och våra grannländer, så har vi bättre än vad Norge har och Finland och Danmark just nu. Vi kommer antagligen klara oss bättre. Men vi kommer ha många fler dödsfall. Tror du att det är värt det? Alltså, Sverige som ett ensamt land har fler dödsfall än alla våra länder runt om. Sweden certainly has seen its share of COVID-related deaths. As of May 30th, the country had more than 37,000 cases and more than 4,000 deaths, numbers which keep growing. Compared to other Scandinavian nations, Sweden has 400 more deaths per week. Much of the problems, however, are largely due to public attitude. To learn more about government's response, we spoke to Oscar Kapland, a full-time traveler and musician from Sweden. Och har det varit några personliga konsekvenser av detta viruset för dig? När det gäller jobb? Just när det gäller jobb, inte så jättemycket. Men livsstilsmässigt, ja. För att jag vanligtvis reser på heltid. Så då blir det ju inte riktigt så mycket med det just nu. Jag förstår. Tror du att Sveriges regering hanterar situationen? Ja, alltså det är svårt att säga. Jag tror att det fortfarande är för tidigt att säga vad som är det bästa sättet att hantera det. Men det som man kan konstatera är ju att Sverige har ett väldigt högt dödstal. Någonting som jag
som jag tycker kanske hade kunnat undvikas bättre. Regeringen göra för att bekämpa detta viruset? Den svenska regeringen? Ja, när det gäller både social och hälsamt. Precis. Vad man kan säga så här, det som jag tycker det största felet de har gjort egentligen är ju hur äldrevården dels och även hemtjänsten har fungerat. Ja. Så hemtjänsten i Sverige är alltså då människor som kommer hem till äldre för att liksom ta hand om dem i sitt eget hem. Och på båda fronterna har det liksom inte varit några tester för att liksom se, har den här personen som går till jobbet och ska ta hand om en 90-åring liksom, har de corona liksom? Det har inte varit någonting där för att liksom kolla på det. And this touches upon a very real problem in Sweden's response to COVID, a lack of testing. Det tycker jag är egentligen det värsta, kan man säga, för att det har liksom, det sägs väldigt mycket att liksom vi tänker så mycket på våra äldre och vi värnar liksom om dem, men jag känner inte riktigt att initiativen alltid har funnits där. Liksom. Så jag menar, är det mycket testning i Sverige eller finns det inte så mycket? De har ju börjat med det nu, så vitt jag vet. Det var ett tag där det var liksom typ inga tester överhuvudtaget, men då hade liksom inte ens typ USA hade inga. Nej, så det var i början. Precis, och då var det liksom flera som jag kände till exempel som var del av riskgrupper och som trodde de hade det, men de fick inte testa sig ändå till exempel. Och då tyckte jag liksom det var lite outrageous. Men nu så har de ju börjat med, men det har ju tagit väldigt lång tid. Och det kanske är det största problemet egentligen där med det. Men, But perhaps the most dangerous factor is the public attitude towards social distancing and wearing face coverings. Vet du, när man träffas, har folk på sina masker eller gör man inte det i Sverige? Nej, alltså jag har sett kanske max, jag tror jag kan räkna på en hand de människor som jag har sett med mask i Sverige när jag kom hem, så det är inte många. What is most surprising is that such relaxed attitudes are not just prevalent among the younger generation. According to both Kaplan and Lundell, older people in Sweden are just as guilty of not adhering to social distancing norms. Hur har folket i Sverige reagerat mot viruset? Har du sett någon skillnad mellan de gamla och de unga? Ja, mellan de gamla och de unga, ja, men också mellan olika grupper. Det är liksom väldigt delat, kan man säga. För ibland har det liksom varit att om jag till exempel stöter på några äldre och så håller jag mig på avstånd liksom, då kan det ibland vara, då kan man få en av två reaktioner. Den ena reaktionen är liksom typ att försöker du undvika mig, och liksom man är nästan lite närmad typ. Eller att de blir det. Och då tänker jag liksom så här, men jag gör detta för att jag bryr mig liksom, och jag försöker hjälpa dig liksom. Eller ser du den andra reaktionen som är att de inte tycker att man håller tillräckligt avstånd till exempel. Då kan det vara liksom så här, men visar lite hänsyn liksom. Så det är svårt, det finns de som tar det på väldigt stort allvar, även de som är liksom i riskgrupper, och sen så finns det de som är i riskgrupper men ändå inte kanske tar det på lika stort allvar. Men man kan säga i alla fall att de yngre, alltså det är liksom, det är inte lika mycket av en generationsfråga som det är vilket lag man är på egentligen. Laget som säger liksom, nu ska vi ha mer restriktioner, vi måste tänka på det mer, eller laget som tycker att det är för mycket liksom. Ser du någon skillnad mellan de unga och de gamla och hur de reagerar mot viruset? Det gör jag. Unga människor bryr sig mycket, mycket, mycket mindre. Men om vi kollar på äldre så kan det vara likadant. De bryr sig inte. Men sen finns det de som är äldre som verkligen bryr sig. Som verkligen tar det på allvar. Men samtidigt finns det som sagt, som jag sa, äldre människor som inte tar det seriöst. För de tänker så här, varför ska jag sitta inne den sista tiden av mitt liv i isolering när folk går runt och inte bryr sig? Då tänker de att då bryr inte jag mig heller, så de går också ut. Jag förstår. Det är därför det också sprids, för att folk inte bryr sig. With such a common trend in behaviors from all age ranges,
some systemic issues must be plaguing social distancing measures in Sweden, issues directly correlated with the government's response. Till date, the government of Sweden has not enforced social distancing, as mentioned by Lundell earlier. However, their policies regarding face coverings are all the more shocking. The Swedish government still has not mandated face coverings in public, a fact which only compounds the difficulties the nation faces in enforcing safety precautions. Without government mandates, the Swedish authorities are largely powerless to stop unsafe behaviors. Tror du att myndigheten i Sverige kan göra någonting åt det, eller? De försöker att gå ut med råd och vädjan. De ber till folket att sluta gå ut. With such systemic issues, the future for Sweden is uncertain. Och sen den sista frågan är, när Sverige kommer ut i detta, hur ser du att Sverige och folket kommer påverkas i kort sikt och lång sikt? Ja, alltså det blir ju liksom i princip som det blir i resten av världen. Det som är den stora skillnaden nu, och det som många svenskar känner av redan nu, är ju att i och med att vi har ett så högt dödstal och att vi inte riktigt har fått koll på virusspridningen liksom, eller smittspridningen, så när länder i Europa börjar öppna upp nu, liksom börjar tillåta turism, så är ofta Sverige uteslutet från det. Alltså. Till exempel Norge har börjat tillåta inresor från alla nordiska länder utom just Sverige. Alltså. Och det är många svenskar som tycker det är väldigt, då tycker de att det blir en stor inconvenience för dem liksom, att det blir jobbigt. Men det är ju lite det som är grejen då, om man tar den här lite mer relaxed approachen liksom, så får man kanske fatta att det, liksom, det blir så som världen ser på det, för att de vill inte ta den risken liksom. Så det är väl den största grejen kanske nu på kort sikt som det påverkas, och sen så på lång sikt, det återstår att se. Alltså det beror på hur väl som de här liksom krispaketen, liksom de ekonomiska insatserna kommer rädda liksom småföretag och så. Men det återstår att se. Though Sweden will eventually get through this, as all nations eventually will, much work needs to be done. Whether or not the herd immunity strategy works remains to be seen, though another path is available. Through increased government oversight and stronger stances on safety measures, Sweden could turn the tide of cases and usher in a return to normalcy.